Och jag ska inte hålla på och prata så mycket om mig själv. Men mina kollegor på Alford de är alltid så missbelåtna för att jag alltid börjar bara börjar prata om det som jag ska prata om direkt. För jag måste ju prata lite om Alford. Och vi är ju fantastiska på alla sätt och vis. En underbar advokatbyrå. Och vi jobbar med våra klienter, alltid med kunden i fokus. Den här är ju lite töntig. Kunskap ger kunskap. Nu har jag sagt det. Eh, och vi, vi tycker också att vi är moderna. Det är bra på så internetdagarna. Våra yngre medarbetare brukar se väldigt konstiga ut när vi säger att vi är moderna. Eh, men vi fortsätter, nu har jag ingen yngre här, så vi fortsätter med det. Eh, jag ska prata om GDPR, ni har ju hört en del tidigare. Och jag ska prata just om de juridiska aspekterna. De hänger ju väldigt mycket ihop med eh, it-aspekterna. Eh, men jag är jurist så jag håller mig till det enkla. Juridiken. Eh, ni har säkert sett vad lagen egentligen heter. Och bara det här namnet, jag tänker inte ens läsa upp det, liksom ger lite faktiskt intryck av vad den här lagen är. Den är extremt omfattande. Eh, som ni vet så gäller den direkt i Sverige den 25 maj. För oss svenskar är bara det ju jättekonstigt. När börjar lagar gälla i Sverige? 1 ja, januari eller 1 juli. Liksom. Allt annat är ju för att man vill komma åt någon, något kryphål i någon konstig skattelagstiftning. eller något sånt där. Och så 25 maj. Det är liksom, bara det är ju jättejobbigt för de flesta av oss som är lite fyrkantiga. Det är en förordning, det vill säga den blir gällande i Sverige direkt. I motsats som ni alla känner till, för alla följer väl PUL redan idag. Jag har aldrig hört talas om ett företag som gör det, men det, det kan finnas de som gör det. PUL bygger ju på ett direktiv från EU, vilket innebär ju att alla länder som ni vet ska implementera direktivet, och så ska allting bli ungefär som det står i direktivet. Men så blev det aldrig. Alla olika medlemsländer plus es länderna implementerade det på olika sätt, vilket innebar att alla hade olika regler för att förhålla sig till. Vilket blir särskilt jobbigt för företag som hade, eller organisationer som hade verksamhet i flera europeiska länder. De flesta av oss vill ju göra rätt. Det är skitsvårt när man har ett CRM-system till exempel, eller ett eh, IT-system eller vad det nu är och sen så är reglerna olika. Eh, dessutom så tyckte EU att man inte alls tog de här reglerna på allvar. Det är jätteviktigt i EUs ögon att skydda den personliga integriteten. Och, men samtidigt att vi ska ha som ni vet, fri rörlighet över alla gränser på alla sätt och vis. Och då blev det ju oerhört jobbigt när alla gjorde olika. Och framförallt inte gjorde någonting, tyckte EU. Eh, så Det är därför de slår till med en förordning. För den gäller alltså direkt, den ska inte implementeras. Vad vi än tycker i Sverige så gäller den från den 25 maj. 0000. Eller 0001. Och det, det är så det är. Så för oss i Sverige blir det ju lite konstigt, för vi har ju liksom grundlagar, lagar förordningar. Förordningar i Sverige är ju sånt som regeringen kan besluta, i motsats till lagar som riksdagen beslutar, och som vi tycker då är mer liksom förtydliganden och detaljer om vad som står i lagen. Här får vi istället en förordning som liksom gäller före ibland före våra grundlagar också, beroende på hur det ska tolkas. Men den gäller alltså innan en lag. Så det kan ställa till liksom lite... kan bli en del tillämpningsproblem i Sverige. Förslaget kom 2012. Det blev ramaskri. Alla alla var jättearga, fast det inte över samma sak, naturligtvis. Det blev en politisk kompromiss efter 3000 ändringsförslag. Och vi Alla vi som jobbar med kompromisser vi vet hur det är. Jag i alla fall jag som skriver förlikningsavtal. Ett bra förlikningsavtal innebär att båda parterna är missnöjda, men vi slipper en, en process. Och här kan ni tänka er hur många parter som var missnöjda. Men till sist var man ju tvungen att liksom komma till sak och det gör jag hoppas att det kommer att komma mycket frågor. Det gör att, att ni kommer märka. att Jag kommer att kunna svara på förhoppningsvis de flesta frågorna, men i ganska många fall är det oklart. Därför att den är så mångordig och ibland har de bytt ut ord från PUL, alltså dataskyddsdirektivet, till den här förordningen. Och man, jaha, betyder det här att det är en ändring eller är det bara att de har moderniserat språket? Eller som man brukar säga om amerikanska advokater, liksom fått betalt per orden och sånt där. Och det gör att den blir lite svårtolkad. Men det spelar ingen roll, den gäller ju i alla fall. De nyheterna som finns är ju som sagt att den blir direkt tillämplig. Eh, principerna är egentligen de samma. Så har man följt PUL, då ligger man ganska bra till. Eh, någon? Nej. Det brukar ju som sagt vara inte vara någon som har följt PUL. Eh, det blir förstärkta rättigheter för de registrerade. Jag kommer att komma tillbaka till det. Ni har säkert hört talas om säkert eh, the right to be forgotten framför allt som har diskuterats i stor utsträckning, men det är också en hel del annat för att förstärka för oss privatpersoner, eh, så att man inte ska kunna göra vad man vill med våra personuppgifter. Eh, och anledningen till den här Right to be forgotten är ju bland annat byggt på den, den Google-dom som kom för några år sedan, som just handlade om att sökmotorn ansågs vara personuppgiftsansvarig, ansågs behandla personuppgifter och därför var tvungen att ta bort uppgifter om de var felaktiga. Alltså de var tvungna att ta bort länkarna till i det här fallet mot, ja, delvis motsvarande Flashback och liknande. Eh, så, men det var under förutsättning att den här personen som hade begärt det var inte en offentlig person eller det var liksom inte av allmänt intresse. Eh, men vi kommer tillbaka till den här Right to be forgotten som i min mening är ganska mycket en papperstiger. Vi kommer också komma in lite grann på dataportabiliteten som också är en nyhet. Det är vissa nya förutsättningar för att få behandla personuppgifter överhuvudtaget. De kommer vi också komma in på. Eh, framförallt har vi fått ett mycket hårdare och tydligare krav på samtycket. Det vet ni att nu för tiden så, är, så står det oftast att om du går in på den här hemsidan så samtycker du till allt och framförallt till att vi behandlar dina personuppgifter enligt personuppgiftslagen. står det punkt. Om vi har tur. Och Det, kommer ju inte, och det är knappt naturligtvis acceptabelt än idag men i framtiden kommer det vara mycket tydligare. Man måste formulera samtycket väldigt exakt och detaljerat och ange alla olika ändamål som man då kommer att använda personuppgifterna för för att personen i fråga verkligen ska vidta en entydig viljeyttring som förordningen säger. En annan del som man kan säga kanske är en Flasktratt är att man inför något som kallas en intresseavvägning. Om det är så att jag som vill behandla de här personuppgifterna om mitt intresse, alltså företagets intresse, väger mycket tyngre än den enskildes fri och rättigheter, så ska jag kunna behandla uppgifterna. Och det känner vi alla det var väl en bra subjektiv grund. Vilket innebär att det här är någonting som jag gärna avråder ifrån. Att finns det en annan grund, vi kommer tillbaka till dem, till exempel ett avtal eller ett samtycke, det är det oerhört mycket säkrare än att luta sig mot en intresseavvägning. Eh, som i och för sig inte myndigheter kan göra, men, men företag. Det kommer förstärkta rättigheter för barn. Ni vet ju Sverige, hur viktigt det har varit för oss i Sverige, till exempel att, att barn inte har kunnat se på tv-reklam. TV3 hamnade ju då utanför Sverige till exempel. Och här har man velat förstärka naturligtvis, för att barn utsätts ju för väldigt mycket intryck och, och, och mycket värre saker än så. Olika typer av angrepp på nätet som man då försöker ja, Angreppen reglerar ju inte personuppgiftslagen, men man försöker hantera det på olika sätt. Det vill säga att vårdnadshavare måste ge sitt samtycke och att informationen när det är barn inblandade måste vara mycket, mycket tydligare. Sen vet vi inte vilken gräns det kommer att bli i Sverige för just samtycket. Det kan variera mellan 13 och 16 år. Och den SOU som har kommit som har föreslagit det föreslog väl 16 år medan Dataskyddsinspektionen, som är den tyngsta remissinstansen, tycker 15. Men sen kommer det nästan det värsta för oss i Sverige. Undantaget för det man kallar ostrukturerad information tas bort. Och ostrukturerad information det är mejl, det är löpande text, till exempel på hemsidor eller i dokument överhuvudtaget. Det är en ganska smidigt undantag för oss, men det tas nu bort. Vilket innebär att får jag ett mejl så innehåller det garanterat personuppgifter. För vad är mejladressen? Ja, det är klart att det finns en del info men de flesta är ju som jag, LWO, det vill säga mina initialer. Ett, Min arbetsplats. Ganska lätt att hitta. Alltså är jag identifierbar. Så att när vi nu får mejl den 25 maj, vet vi att vi får spara de mejlen då? Vet vi att vi får behandla de här personuppgifterna överhuvudtaget? Tidigare har vi kunnat tänka att ja, människan skickar ut ett mejl. Det är klart att hon eller han är tänker sig att jag ska göra någonting med det här mejlet. Om det inte uppenbarligen har kommit fel. Så det här kommer vi få ändra vårt tankesätt i stor utsträckning. Eh, kanske en del av oss kommer att vara så smidiga så att vi skriver i signaturen precis som vi har. Ni vet om det här har kommit fel så ska ni omedelbart elita det och inte göra någonting. Så kan vi då lägga in att för min del, om ni sparar det här mejlet, ni får göra i stort sett vad ni vill med det utan att sälja det eller något sånt där. Är ni med på tanken? Men det jobbar är ju när vi får in mejlen. Att vi, Vad som händer med våra mejl, om vi nu är så oförsiktiga så vi håller på att skicka iväg mejl, då kanske vi också liksom har tänkt oss att det ska hända någonting mer om. Men när vi får in jag mejl... Jag som advokat jag får ju tänka jag måste ju dessutom spara om det kommer in en förfrågan om ett uppdrag och jag till exempel säger nej på grund av jäv. Det måste jag ju kunna visa sen. Så att här finns det ju liksom mycket att ta ställning till. Vi vi kan ju, vi, vi bara, Advokatsamfundets regler säger att vi måste spara allt. Så kan man också tolka det. Men eh, alla är ju inte advokater. Eh, och det kan ju vara skönt för er. Eh, men, det, men det kan vara liksom något att, att verkligen tänka på. Samma sak på uppgifterna på hemsidan. Hur många av sina anställda samtycker till att kontaktuppgifter och foton och vad det nu kan vara är där? Därför det har vi inte behövt tidigare. Det här innebär att många kommer att behöva se över sina anställningsavtal innan den 25 maj. För efter det så är det otillåtet att ha de här uppgifterna här utan ett tydligt samtycke. Och sen kan man ju säga att visst samtycker alla här på arbetsplatsen. Ett muntligt samtycke kan räcka. Men hur visar vi det i efterhand, att vi fick ett samtycke? Sen kan det ju liksom i förlängningen bli ganska krångligt. Om vi tänker oss att jag som råd, rådgivare till exempel... Nej, mina kontaktuppgifter ska inte synas någonstans. Det är inte så att jag kommer att ha jättemycket uppdrag efter ett tag och troligtvis kan min arbetsgivare kanske till slut säga upp mig på grund av sakliga skäl, liksom arbetsbrist. Så att samtycke i de här lägena kanske är samtycke. Men det måste ju ändå genomföras på ett korrekt sätt. Det kommer att bli ökade krav på it-systemen, för det som lagstiftaren vill, och nu menar jag, när jag säger lagstiftare så menar jag EU-lagstiftaren, the one and only. Han tror jag att det är, för det är, väldigt långrandigt här. Han anser att det här bygger väldigt mycket, vi kommer tillbaka till personuppgiftsbeträden och så, att de bygger in i sina IT-system så mycket som möjligt så att många av de här sakerna kan ske automatiskt, till exempel gallring och, och inte för lång lagring. Och jag kommer nu många gånger att säga att det viktigaste är att dokumentera och det, jag kan säga det redan nu även om det här sänds. Att jag skulle säga att det är viktigare att dokumentera vad man har gjort än att göra rätt. Det är inte många advokater som säger, kan jag säga. Och vi har en ansvarsförsäkring. Eh, men, skämt åsido, eh, och det, det, här, det här är verkligen sant. Att det är väldigt, väldigt svårt att veta vad som är rätt och fel i den här förordningen eftersom det finns inga förarbeten som vi är vana med i Sverige. Så Det kommer ju ta ett antal år innan vi har fått vägledande avgöranden från domstolar och fram till dess vill ju de flesta av oss göra rätt. Och eftersom vi inte säkert vet vad som är rätt då är det viktigt att vi ser till att vi har tydliga beslut på styrelsenivå som säger att vi har, har gjort den här bedömningen, att vi behandlar de här personuppgifterna för de här skälen, vi lagrar så länge, vi gallrar si och så. Så att man gör det tydligt. Vi har gjort en riskbedömning om det nu krävs eller om vi tror att det krävs. Så att det, alltså, det blir lite pappers, det låter ju som att jag säger att dokumentera och sen skit i vad ni gör, och det är ju naturligtvis inte det jag menar. Men som sagt, eftersom man inte vet säkert om det man kommer att göra är rätt, även om man har fått råd från någon advokat eller någon annan, så om man då dokumenterar så här tänkte, vi, så här gjorde, vi, vi skapade den här rutinen, så kommer man ju oerhört långt garanterat ända in i mål. För det är klart att man inte kommer få ett vite om man kan. Vi, om man inte bara. Nej, men vi tyckte att det här med personuppgifter, det stod lämpliga säkerhetskrav och det måste ju vara noll liksom, för de här personuppgifterna. Vem kan tycka det? är ändå allmän handling och offentlighet Vad då? Man kan köpa dem från turister. Alltså Kommer man med den typen av, av, av rutiner och beslut, då kommer man inte så långt. Men om man liksom visar att man har, det här har vi tänkt på, då är man liksom trygg. Sen kanske man får ändra på det, för sen kanske visar sig om några år att ja, men det här var inte tillräckligt bra, eller tillräckligt säkert eller tillräckligt bra kategoriserat, de här olika personuppgifterna. Men då får man ju ändra det från och med att man får veta det och framåt. Så Det är en viktig del i det hela. En annan stor skillnad, som ni alla har talat om redan, det är att vi får direkta skyldigheter för personuppgiftsbiträdena. Och Det kommer vi också komma tillbaka till, för det gör ju en oerhört stor skillnad framförallt för alla it-leverantörer. De flesta av oss är ju personuppgiftsbiträden. Vi på advokatbyrån, våra kunder är personuppgiftsansvariga. Det är de som så att säga uppmanar oss att behandla personuppgifter. Det är kanske bara är kontaktpersoner i ett avtal eller vad det nu kan vara, men det är en behandling av personuppgifter. Eh, och Då kan vi, om vi gör fel, även om vi gör till exempel precis vad personuppgiftsansvarig, kunden, har talat om för oss, så kan vi alltså bli direkt ansvariga. Och det är en väldigt stor skillnad. Förut har man kunnat liksom luta sig tillbaka och... och nej, jag ska inte raljera och säga att jag lyder bara order, men liksom luta sig tillbaka och säga att vi följde reglerna och så här sa personuppgiftsansvarig att vi skulle göra. Här måste vi tänka själva. Dels måste vi se till att det finns bra instruktioner, och dels måste vi, som sagt vara. Är det här rimligt. Vi kommer tillbaka till några exempel där man kanske särskilt ska tänka efter strax. Och man kan alltså bli solidariskt ansvarig. Så det kan vara att både personuppgiftsansvarig och personuppgiftsbiträdet blir ansvariga för samma sak. Och sen kanske då får de får liksom bråka sinsemellan vem som väl som ska betala de här mysiga viterna. För Det som verkligen har gjort att uh, EU tror nu att nu kommer vi att följa det här det är ju viterna som ni alla har hört talas om. 20 miljoner euro är ganska mycket för de flesta. Och tycker vi inte att det är tillräckligt mycket, då det är det 4 procent av den globala årsomsättningen i hela koncernen. Här kan vi tänka Apple, Microsoft och några andra som, som jag absolut inte vill säga att EU vill komma åt på något särskilt sätt, men som de kanske hade i åtanke när de skrev de här reglerna. Och det är klart att det kommer inte bli så att, att Alford advokatbyrå eller Friskis och Svettis eller vad det nu kommer att vara kommer att få 20 miljoner euro. Men ni kommer garanterat att statueras ett antal exempel ganska tidigt för att visa att det här gäller att, att ta på allvar. Och syftet är ju inte naturligtvis att få in massa mer pengar till EU eller någon annan stat, utan syftet är att det här måste upp på styrelsebordet. Det ska inte vara någon stackars person i organisationen som kämpar och försöker få i övriga att fatta att vi måste följa de här reglerna. utan... Det här måste liksom, alla måste fatta, och det är styrelsen som måste fatta de här besluten, det vill säga vilka avtal, ska vi ha, vilka policy ska vi ha, vilka rutiner ska vi ha? Annars kommer den här lilla, lilla bitet som ett brev på post, nej, kanske digitalt då, i det här fallet. Det man också kan notera i Sverige förordningen säger ingenting om myndigheter. Det är alltså bara företag och andra organisationer, inte myndigheter, som kan drabbas av det här vitet. Medan i Sverige har det kommit ett antal utredningar för att få till kompletterande lagstiftning runt omkring förordningen och också liksom som ersättare för en del av de regler som finns i PUL och finns i närliggande förordningar och författningar idag. Och Där har man i Sverige sagt att även myndigheter ska kunna drabbas av viten. Och det är 20 miljoner kronor. Det kan vara ganska mycket, det är också, men det är betydligt mindre än 20 miljoner euro i alla fall. Men det är ju också för att visa att det är naturligtvis minst lika viktigt, särskilt av, eftersom myndigheter ägnar sig åt myndighetsutövning, att man är tvungen att följa reglerna. Sen kan man ju tänka att pengarna går ju liksom fram. Vart går vitena? Jo, till staten. Och vart är myndigheterna? Jo, det är ju staten. Men det, här, det, det blir också, för, tänker man sig, väl, någon form av offentlig reprimand. En annan sak som var ett av de, de syftena med lagstiftningen var att det skulle vara, som jag sa, ett regelverk för var, alla organisationer oavsett om man finns i ett eller flera EU-länder eller EES-länder. Eh, då har man också sagt att det ska finnas en one-stop-shop, att det ska finnas en EU-dataskyddsmyndighet som liksom bestämmer över det mesta och då tillsammans i det här fallet med de data, motsvarande datainspektioner som finns i de olika länderna, så gör man olika uttalanden och olika föreskrifter. Det är så kallas artikel 29-gruppen, som redan fanns enligt PUL, men som får mycket eh, utökade befogenheter här. Jag är ju jurist, så jag måste ju få er att titta på några definitioner. För det här är ju det som blir grundläggande i hela lagen. Vad är det som är en personuppgift? Och För det första så gäller det inte döda människor. Så om man jättesvårt att följa den här lagen, då finns det liksom ett alternativ som, som inte rekommenderas. För det, det kan ju vara andra typer av, av påföljder som, som kan drabba, eller förhoppningsvis drabbar ändå. Eh, men det som är, det är att det är alla uppgifter som direkt eller indirekt med hjälp av en eller flera ytterligare uppgifter kan identifiera någon, det vill säga allt. Om ni tänker, vi har två Pulis, det vet ni säkert inte vad det är, men det är ungerska vallhundar som har dreadlocks. De ser ut som en golvmopp som är ute och går. Och säger man liksom en, en advokat med två Pulis, ja, hur många finns sådana i Sverige? En. Säger man dessutom rödhårig, ja, det är ju stenkört. Och det räcker ju. Eller en bild på ett hus, en registreringsskylt på en bil. Även om det är en företagsbil så går det ganska lätt att ha. Vi kan jobba på det här företaget och så kan man indirekt ta reda på det. Så det vi måste tänka är att allt är personuppgifter. Om inte personen i fråga är död. Alltså, även om vi behöver fem olika uppgifter för att identifiera personen så är det ändå en personuppgift. Alla är med på det. Och det gäller även om, om uppgifterna till exempel krypteras. Sen är ju kryptering jättebra, för det innebär ju en mycket bättre säkerhetsnivå. Men det är bara om de helt avanonymiseras som de upphör att vara personuppgifter. Det är alla med på. Det, är liksom EU. Så det vi kommer ihåg från det här härliga tillfället är alltid personuppgifter. Och för att göra det ännu tydligare, alltid behandling. Om ni ser här, definitionen på behandling är allt du gör med de här personuppgifterna. Spara dem, lagra dem, bara titta på dem, till och med radera dem. Yes. Jag har hört att man bland annat kan triangulera för att få fram uppgifter, det vill säga att man söker inte efter specifika uppgifter. Räknas det också som ett sätt att identifiera? Ja, det gör det. Mm, tack. Så är personuppgifter, och för att liksom bara... Det här är ju för oss alla. Allt är också behandling. Och jag kan tycka det är lite roligt att det även radering, för det känns ju som, ja, men om man nu raderar så känns det väl, det är väl verkligen ingen behandling. Men just i precis i raderingstillfället så är det en behandling, men sen när man har raderat, då är det ju ingen behandling längre. Så alla är med på liksom att eh, allt som man någonsin gör med en personuppgift eller en kombination av personuppgifter sätter ihop dem lite grann. Förutom när man anonymiserar dem, för då slutar det också att vara en behandling, jo det är i och för sig en behandling, men det är ju inte en behandling av personuppgifter så det omfattas inte av lagen eftersom det inte längre är personuppgifter eftersom de är anonymiserade. Glasklart. Eh, sen var jag inne på lite grann personuppgiftsansvarig och personuppgiftsbiträden. Och ett, en personuppgiftsansvarig, det är... är visst, ni ska tänka, det står i lagen att det är en fysisk eller juridisk person, men det är ju inte så att det är en person i organisationen eller på företaget eller vad det nu är som är, alltså att fysiken skulle vara ansvarig och kunna få 20 miljoner euro i vite, utan det är ju den juridiska personen, företaget, kommunen, organisationen, föreningen, Frimexklubben eller vad det nu kan vara. Det är den som är ansvarig. sen har vi kanske en eller flera fysiska personer som är utpekade för att vara den som tar hand om det här eller ansvarar för det. Men det är ju bara en intern fråga i företaget. Så den som beslutar om att personuppgifterna ska behandlas, det vill säga arbetsgivaren i relation till sina anställda, våra kunder, era kunder, vad det nu kan vara för någonting. Det är alltså den som bestämmer och det här bestämmer, det kan ju vara för att de är lagligt skyldiga att göra det hela. Men den som liksom på något sätt är orsaken till att personuppgifterna ska behandlas, bestämmer ändamålen, beställer syftena. Det är personuppgiftsansvarig. Så att det får man komma ihåg att ibland är vi personuppgiftsansvariga. Om vi tar eh, vår advokatbyrå. Vi är personuppgiftsansvariga i relation till våra anställda, men vi är personuppgiftsbiträden till våra kunder. Och dessutom har vi underbiträden och vi kommer till det alldeles strax. Så personuppgiftsbiträdet som ju nu får ett mycket mer utökat ansvar när förordningen träder i kraft. Det är alltså de som behandlar personuppgifter på någon annans uppdrag. Den klassiska it-leverantören, molntjänsten, reklambyrån, advokatbyrån, vad det nu kan vara. Det är samma sak här, det är den juridiska personen. Men är man en enskild firma, som ni vet, det är ju en fysisk person. Så det här är ju just att om man nu inte är en juridisk person men ändå eh, behandlar och använder personuppgifter för ett kommersiellt ändamål eller för något annat ändamål som inte är privat, då är den fysiska personen ansvarig. Så det här blir ju jättejobbet för mindre enskilda, eller alla enskilda filmer är väl normalt sett mindre, men, men för en enskild firma till exempel. För då är man ju också personligt ansvarig. Yes all information som man har fått sedan länge? Superbra fråga. Egentligen ska ju det ändå den 25 maj vara compliant med förordningen, men man har sagt att man har på sig ungefär två år som någon form av övergångsbestämmelser. Och jag har tänkt som så att när det gäller mejl, som jag sa, som nu kommer att omfattas. Gammal mejl skulle jag, ja, nu filmas det här, jag skulle skita i det. För att det blir liksom, jag hade en klient som hade, men jag har 49 000 mejl sparade och jag behöver alla. Eller hur? Och nu var han delägare, men hans VD sa, för jag sa det är bara att delita. Och hans VD är inte på arbetstid. För det kommer ju ta sitt tag när man ska gå igenom det. Men det viktiga är att från och med den här dagen när vi får in nya, att vi då är Enligt. Men allt annat, om vi tänker alltså att vi har kundavtal. De löper ju, det är ju inte så att vi får tusentals nya kunder. Det är ju jättekul om det skulle vara så. Men vi lär ju inte få tusentals nya kunder den 25 maj utan vi har ju massa kunder som vi håller på med. Löpande uppdrag helt enkelt. Och då ska ju helst egentligen allting vara då i enlighet med den nya förordningen. Att man har personuppgiftsbeträdesavtal och policy och vad det är på gång. Men man kanske inte vill liksom ägna hela våren till att kontakta alla om man har jättemånga kunder. Så då kan man, då, då kan man ju göra så att man, man skapar en rutin som säger att vi, eh, alla våra kundavtal ska vara i enlighet med dataskyddsförordningen senast eh, f, sista december 2018, eller något sånt där. men vi tar det allt eftersom. Eller om det är smidigast, det här får man ju känna i enskilda företaget, om det är smidigast att göra allting på en gång. Bara skicka ut nya allmänna villkor eller nya avtal med ett, ett bra personuppgiftsbiträdesavtal och bara uppmana alla att skriva på. Är ni med? Men, men, så att I den bästa världen världar har vi fixat allt till den 25 maj och kontaktat alla. Men om vi inte riktigt hinner det så är det viktigare att prioritera att se till att man har alla rutiner på plats och sen allt eftersom förnyar avtalen. När man får ett nytt uppdrag eller när det ändå avtalet om det löper ut någon gång. Men är det bara tills vidare avtal, då är det lika bra att ta tag i det nu så att det blir gjort ordentligt. Och här ska man ju gärna tänka att ja, men vår avtalspart kommer säkert med ett bra personuppgiftsbiträdesavtal. Ja, i den bästa världen är det ju så. Men vi som ser de här klipp och klisteravtalen, avtalen tjänar ju vi pengar på i och för sig när folk har gjort bort sig. Men det är mycket, mycket smartare att man tänker att vi ska ha egna personuppgiftsbeträdesavtal så att vi vet vad det står i dem och så att vi kan följa dem. Och Om man får det från sin stora motpart, att man ändå ber någon advokat att läsa igenom det för att liksom peka på de eventuella risker som är. Det finns jättemycket skrivet i förordningen vad de här avtalen ska innehålla. Men man kan ju lägga till massa ytterligare saker som gör att de blir ordentligt ensidiga. Jag har pratat mycket om behandling redan nu. Och Vi vet att alltid personuppgifter alltid behandling. Men allt är inte rättsliga grunder. Nu får vi liksom slut på den liksom enkla hanteringen av det här. Det måste nämligen finnas en rättslig grund för att få behandla personuppgifter. Det finns sju rättsliga grunder som ni ser uppräknade här. Och de vanligaste som vi kommer att jobba mest med i, i, i våra enskilda företag eller organisationer det är ju naturligtvis avtal eller samtycke. Men en viktig rättslig grund är ju en rättslig förpliktelse. Det står alltså i någon lag att vi måste göra det här. Och Jag sa ju att EU-förordningen går ju liksom före våra lagar, men den hänvisar ju naturligtvis... Om det finns en lag som säger att personuppgifter ska behandlas så gäller ju den lagen. Och Då kan vi ta ett bra exempel, bokföringslagen. Det är ju inte... Uppgifter om den juridiska personen, aktiebolaget bla bla bla, och så där, är ju inte personuppgifter, men vi har oftast någon kontaktperson, någon referensperson eller vad det nu är som står på fakturer eller som ska anges i olika sammanhang. Och det är en behandling av personuppgifter och de måste man ju spara i sju år plus innevarande bokföringsåren och sånt där. Så att här finns det ju massvis med regler som gör att lagarna är en rättslig förpliktelse och vi måste behandla. Och Då finns det ju ingen anledning att be om samtycke. Det är ju snarare korkat. Om personen sen kommer och säger nu vill jag återkalla mitt samtycke. Ja, glöm det, det står ändå i lagen att vi, när vi tänker sanning inte. nu vet ett bolag, lite skumt bolag som håller på att gå i konkurs och säger nu vill vi återkalla alla fakturer och allting. Som har, har, istället för att, liksom, förr i tiden brann det ju alltid upp om liksom, man tänker sig något annat. Eh, och det kan, då, då kan man säga jaha, säger ni det, självklart. Nej, det funkar ju inte eftersom det är en regel enligt bokföringslagen. Ni är med på skillnaden. Så att man ska inte bara tänka Åh, nu måste vi ha samtycke till allting! Gud, det verkar jättejobbigt! Utan man ska tänka, kan vi ersätta samtycket med något annat? Finns det liksom en rättslig grund? En annan rättslig grund? Då ska vi ta den. Yes. Löser inte det om man helt enkelt skriver ut den här filen Nej. och raderar? Det gör Nej. det inte. Analoga handlingar Nej. omfattas också? Ja, oh. okay. mm. så är det. Så förut. Det är en jättebra fråga. Det hade, eller det hade varit en jättebra fråga för 20 år sedan. Eh, eller det är, en jätte, förlåt, det, det är en jättebra fråga. Men svaret är att det är automatiserat eller på något annat sätt. Så att om vi bara tänker. Just, folk brukar fråga mig om visitkort. Det får jag nästan alltid frågan om. Det verkar jätteviktigt. Jag, glöm, jag har med mig några. Jag glömmer dem alltid, men då, jag, jag brukar tänka så, så att ett visitkort och så tar jag tillbaka och så sätter jag in en sån där. Ni vet, det finns en del ordentliga människor som har små askar. Och så är A, B, C, D, E. Jag har köpt sådana och de är tomma. Och så ligger mina visitkort i en låda tillsammans med ja, vet, några bars och sådär. sånt. Där. Det är väl på gränsen om det är behandling eller inte. För det är väldigt, väldigt... Även om ostrukturerat ska omfattas så är det liksom bara personuppgifter här och där. Och sen förr i tiden... Har vi, eller förr i tiden <laughs> på 1900-talet? Nej, men idag... Då räknar vi med att om någon ger oss ett visitkort, vad vill de att vi ska göra? Ja, de vill ju inte att vi ska slänga det i en papperskorg. De vill ju att vi ska göra någonting av det, använda det. Så att, eh, som en helst då kan du skriva under att du har gett mig det här visitkortet. Ett litet kort samtycke här på baksidan. Ja, men det blir lite svårläst här. Eller jag hade några IT-killar som sa ja, att vi trycker upp nya visitkort och så står det på baksidan. Liksom. Och vi kan ha med, med blindskrift också. Ja, jättebra. Liksom. Så det här får man ju tänka ut vissa saker, men det som kommer att bli är väl att vi flick, skickar mer och mer digitala visitkort till varandra. Och så får man då ha, ha, redan där ha ett samtycke. Alla är med? Du hade en fråga här I, någonstans? I, här. Ja, det var någon som hade fått uh, mikrofonen redan innan? Ja, du får nästa. Mm. Jo, när att man har ett medlemsregister med gamla medlemmar som inte har varit aktiva på tre år och så tänker man då att nej men nu är det dags att städa ur det medlemsregistret. Ska man då göra det innan den 25 typen? Ja, det ska <laughs> eller, man göra. Och, och, och vad, vad skulle krävas om man då får för sig att registrera? att ta bort de där gamla medlemmarna efter en 25 om Man kanske inte har sparat det gamla samtycket som de gjorde när de registrerade sig för tre ja. år sen. Och Jag kan lova att det gamla samtycket ändå inte var i enlighet med dataskyddsförordningen. Mm. Eller det var det säkert, men om vi ponerar att det inte var det. Ja. Eh, nej men alltså du, det, alltså det spelar egentligen ingen roll om man delitar före eller efter, bara man gör det så fort som möjligt. Tack. Mm. För att då oftast tänker ni, men, men det står ju ingenting, kanske, Man har inte sagt någonting till sina medlemmar hur länge man ska spara, men ofta står det i stadgarna hur länge man anses vara medlem om man inte betalar medlemsavgift. Så länge man betalar medlemsavgift så anses man ju vara medlem om man inte utesluts av någon anledning. Och då brukar det stå att ett år efter året eller året har gått ut och man inte betalar ny då är man inte medlem längre, och då ska man alltså ut ur registret. Yes. Ja, hej. Jag tänkte fråga dig hur vi gör med våra databasbackupper och sånt där. Alltså, när det blir nya ändringar, mm. hur, hur gör vi där? Ja, Jättebra fråga. Alla bara backupper. Eh, för Det är ju en väldigt knepig fråga. För att det, det jag tror att man kommer att behöva vara tvungen till är att skriva in i avtalen hur länge man får spara backuper. Då kan man köra det. Men precis som du säger, om man återläser och det är uppgifter som tidigare har tagits bort, ja, egentligen måste man skapa en rutin för det obegripligt hur man ska kunna göra det. Så jag skulle skita i det. Eh. Gud, det är andra gången jag säger det. Det här ska ju inte sändas någonstans. Jo, men det skulle jag göra. Men att man har en rutin för det. Man säger att vi, i absolut möjligaste mån så ser vi till att om vi har tagit bort uppgifter att vi har det i något speciellt register så vi fortsätter att behandla dem ungefär. Eh, för att om det skulle återläsas eller något sånt där. Men för det här blir ju omöjligt. Men sen måste man ju i framtiden tänka att vi kan inte hålla på att spara backup hur länge som helst. För Det finns ingen anledning. Det finns liksom inget, inget tillstånd till det om man inte skriver in i avtalen. Och det kan man ju göra om man vill. För Man får spara saker så länge man har kommit överens om det Och plus den tiden det skulle ta för att det, man, det kanske skulle kunna bli en twist för det verkar ju jättedumt om man, vi följer dataskyddsförordningen och så delitar man allting som man behöver för att det blir en tvist om leveransen eller något sånt där. Så om Ni tänker, ni som alla kan jättemycket arbetsrätt ni vet att inom arbetsrätten så finns det ju tidsgränser för när man kan påtala något fel, eller en felaktig uppsägning eller något sånt där. Och I många avtal har ni också sett att det står att man får reklamera inom en viss tid eller att efter sex månader så, så kan man aldrig komma med något påstående om någon, någon överträdelse av avtalet. Och det här rekommenderar jag alla att se till att man har i sina avtal i framtiden. Ett år, eller vad man nu tycker är rimligt, Det beror ju väldigt mycket på hur komplext det är. Om man sålt ett komplext system då kanske man vill ha en längre tid. Men att man har en tid, för då kan man ju ha den dag, dagen. Har, kommit, då kan man ju ta bort de här personuppgifterna. För då finns det liksom. Då har man aldrig något behov av det. För som ni ser här har jag. När jag har listat upp de sju eh, rättsliga grunderna är också att det måste vara nödvändigt. Lagstiftarna är att den uppfattningen är att vi sparar alldeles för mycket. Alldeles för ofta för de flesta av oss tycker att det kan vara bra att ha. Eh, det kan vara väldigt bra att ha. Det är bättre att köpa ett nytt garage. Ni vet, för att kunna ha, ha fler saker, eller en ny hårddisk eller vad det nu kan vara. En ny, ett nytt moln för att det blir så fullt. Och det är dels för att vi tycker det är bra att ha, och framförallt, i alla fall i mitt fall, för att jag inte tycker att jag har tid att gå igenom det. Och vi alla tycker det är ganska tråkigt att gå igenom det här gamla. Man vill liksom hålla på med det nya. Och, och I det här läget är det ingen bra idé. Bra-att-ha kommer aldrig att funka. Aldrig. För att man måste ha rättslig grund plus nödvändigt. Så bara för att det står liksom i LAS att man ska spara vissa uppgifter så kan man då inte hålla på att spara värdeomdömen om de anställer eller något sånt där. Utan Det är bara det som absolut behövs för att kunna fullgöra de här uppgifterna som man säger sig ska göra. Till exempel betala ut lön eller bygga ett system eller vad det nu kan vara. för någonting. Det måste vara nödvändigt. Sen var jag inne lite grann på personuppgiftsansvarig och biträdets roll. Det här kommer bli mycket viktigare för att man lägger liksom ansvaret på den personuppgiftsansvarig att välja rätt biträde. Det känner vi igen i alla andra sammanhang också. Att man, man får liksom skylla sig själv om man har valt fel man eller fel någonting annat. Men dessutom är det ju så som jag sa, att ett personuppgiftsbiträde kan ju också ha ett underbiträde. För om ni, vi tar det här enkla exemplet Alford. Där är ju vi personuppgiftsbeträden åt våra kunder för vi behandlar deras personuppgifter. Men vi har ju en IT leverantör. Som är personuppgiftsbeträde åt oss. Men åt våra kunder är de underbeträde. ni vet precis som en underleverantör och då är ju vi ansvariga för vår, vårt underbeträde. Precis som ni vet i alla andra sammanhang man är ansvarig för sin underkonsult eller sin underleverantör. Men vi måste dessutom se till att ha avtal som är i linje med förordningen och att vi upplyser våra kunder om att vi har underbiträden. Och I det första avtalet som vi nu kommer att behöva skriva om med våra kunder där ska det också stå namngivet vilka underbiträden vi har. Till exempel företaget XY och Z. Sen behöver vi bara informera om vi byter underbiträde. Alla är med på det? så att vi, Det blir liksom lite... Man får ha lite ledningar i hjärnan här, för ibland som sagt, är man personuppgiftsbiträde, ibland är man underbiträde och ibland har underbeträdet ett underbeträde. För de kanske har en molntjänst. Eller har någon någonstans. Yes! Du ska få en mikrofon. Hallå, nu hör online också. De stackarna. När du har delegerat personuppgiftsansvaret till ett underbiträde. Fast det är inte delegerat, du har ett, ett avtal då. Där du har gjort ett avtal som gör ja. att det funkar så. Vem ska ta emot samtycket? Du eller underbiträdet? Underbiträdet. Eller? För det är de som behandlar uppgifterna. Det här, för det, här låter svårt. Ja, det blir jättesvårt. Men det, man får se till i avtalet. För att det bästa, det du har en, jätte, en jätte, jättebra fråga. För att det Egentligen borde det vara personuppgiftsansvarig. Men om, om, om personen i fråga aldrig höll jag på säga, märker personuppgiftsansvarig för man har bara kontakt, man skriver i ett kontaktformulär eller något sånt där och det, ja, det går väl till en personuppgiftsansvarig också. Men då blir det oftast biträdet som rent faktiskt är den som tar in samtycket. Men gör det då på uppdrag av personuppgiftsansvarig. Är du med? Ja. Fråga mer annars. Är, ni, är alla med? Så att det är det här det blir. Man får liksom tänka till lite grann. Så det här avtalet är jätteviktigt att det är på plats med alla kunder och leverantörer och vad det nu kan vara den 25 maj eller så kort tid efter som möjligt. Och det kan man ha ganska standardiserade. Man kan använda liksom den, den, den mallen man skaffar sig kan man använda i relation till de flesta. Men Det är kanske bara vissa ändringar som måste göras beroende på vad man kommer överens om för säkerhetsnivåer och för gallringsrutiner och liknande. De här avtalen som sagt, man måste innehålla... Det är liksom, man kan inte bara skriva att det ska behandlas personuppgifter för, de här, för att uppfylla avtalet. Det kommer inte att räcka. Utan det ska stå vilka personuppgifter som ska behandlas. Namn, personnummer, bla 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 bla, kontaktpersoner, e-postadress, kontouppgifter. Och för vilka syften? För att uppfylla avtalet, men också kanske för att uppfylla bokföringslaget och också för att kunna skicka ut nyhetsbrev, eller vad det nu är. Och så finns det jättemycket krav i förordningen om vad som de här de avtalen ska innehålla. Så de kommer att bli lite eh, längre. Eh, och Framför allt så ska det ju stå också om den registrerade. För de som träffar avtalet är personuppgiftsansvarig och personuppgiftsbeträdet. eller personuppgiftsbeträdet och underbeträdet. Men vi har ju en tredje part som allt det här handlar om. Den registrerade, den vars personuppgifter som behandlas. De är ju inte alltid med i avtalet, så där får man ju tänka sig att om jag nu... Vi tänker att vårt, vår it-leverantör, som är vår personuppgiftsbeträden har ett avtal med Alford. Och Då blir det upp till Alford att vi ser till att vi har samtycke från våra anställda att it-leverantören ska kunna behandla deras uppgifter. Det kommer de att tycka är jättebra, för det kanske handlar om löneutbetalning och pensionsinsättningar och sådär. Men jag som kund till exempel, Ska ju inte liksom, eller åt andra hållet, jag kan ju inte se till att den andra partens anställda eller vad det nu kan vara, alla ska ge sitt eget samtycke. Det blir ju helt hopplöst, utan jag träffar i avtal med den juridiska personen som då får se till att ha samtycke internt. om man tänker. Ni är med på tankesättet? För Det här som blir lite konstigt, för det är ju liksom egentligen vår motparts anställda eller uppdragstagare, eller vad nu, det är deras personuppgifter vi behandlar. Och de är ju inte med i avtalet. Så här måste man också vara tydlig i avtalet, vad det egentligen man gör med de här personuppgifterna. Fråga. Yes. Jo, apropå det här med att hoppa tillbaka till medlemmar och medlemsregister mm. och deras samtycke. Eh, ponera då att man tar bort dem, som sagt var, men så finns det ju det här som heter forum. Och då kan det vara så att en medlem, han vill inte vara aktiv i den här föreningen längre, men det finns väldigt mycket, han, har gett, han eller hon har gett väldigt mycket intressanta svar på olika svåra frågor som det finns ett stort värde i att behålla. Hur ska man se på den typen av uppgifter? Då skulle jag behålla dem. Men helst naturligtvis se till att man fick ett tydligt samtycke. För det här ser man ju till i medlemsavtalen i framtiden. Ser ju ni till att det här står? Att information som man har gett tidigare, den får man behålla så länge den är av intresse för någon annan medlem eller för syftet med föreningen eller något sånt där. Tack. Härligt! Nu märks det inte att jag inte har en röd tråd liksom, när det kommer så mycket frågor. Jag har en fråga. Måste jag få ett samtycke för att spara ner till exempel uppgifter till min telefonbok? Ja. Så att om jag ska spara ett telefonnummer så... Är jag ja, ett egentligen är det ju så. All right. Och Tidigare har det varit så att vi har, vi har liksom kunnat utgå från, människan har ju ringt, så att säga, men det kan ju vara en felaktig ringning. Men det måste vi egentligen ha. Sen får man ju laga lite efter läglighet. Om de ringer dig för att de vill fundera på att bli kunder eller något sånt där. Man kan ju alltid säga fråga, liksom. men det får inte bli ohållbart. Men alla vi som har en telefon, både privat och för företaget. Jag har i alla fall bara en telefon. Så den kontaktlistan som jag har den blir ju egentligen så att det är ju Alfort som behandlar de personuppgifterna, även mina vänners personuppgifter eller ett motpartsombud som jag hade för tio år sedan eller något sånt där. Och Det är ju lite tveksamt på hur man ska hantera det. Så egentligen ska man nog i framtiden ha två telefoner eller så får man hitta på någon jättebra policy. Jag håller just på att hitta på en sån åt en kund där man berättar hur man tänker sig för att kunna fortsätta göra så här. Yes. Jag ska bara lägga till att vi börjar dra ut på minuterna här, de sista, så att vi kommer få ta ett par frågor till, men sen ska vi få låta det avsluta också. Yes. Jo, jag har en följdfråga på det här med telefonregister. Mm. Naturligtvis förstår jag att jag har rätt att som privatperson spara kontaktuppgifter, Precis. men eh, om jag vill säga att i min telefon så använder jag, jag använder Android, jag har Google kontakt, så det är det Google som glatt synkar det här. Mm. Är det mitt ansvar att säkra att jag har rättigheten att spara det för Googles skull? Ja. Tack. Ja. Och det kommer du att få skriva ett, ett lite samtycke till Google snart. Mm. Annars kommer du inte kunna använda deras tjänster. Så de här samtyckena som vi kommer... Alltså en del av oss kommer vi få ägna en del av maj till att ja, klick, klick, klick. Liksom. För annars kommer det helt plötsligt... Oops! Det här funkar ju inte. Liksom. Jag kan inte ens använda den här sökmotorn eller vad det nu är. Så vi kan hoppas att en del är lite före så att vi får det lite utspritt i alla fall i mars. April, maj. Samtycket har vi varit inne på. Hur viktigt det är att det verkligen är tydligt formulerat och inte bara att du samtycker genom här, bara att bara gå in på den här sidan eller något sånt där. Det måste vara klick och gärna då om det är flera ändamål. Klicka ändamål ett, klicka ändamål två, klicka ändamål tre. Ni kan ju mejla mig efteråt om ni vill ha den här presentationen. Jag ska visa mitt namn alldeles strax. Jag hann ju inte alls så mycket eftersom ni ställde ännu fler frågor än jag hade hoppats. Eller hur? Och nu har vi ju liksom bild, filmbevis för detta. Eh, känsliga personuppgifter vill jag bara liksom, att, att alla... Jag sa att det är speciella regler, för det är ju förbud för att överhuvudtaget egentligen behandla känsliga personuppgifter. Men i många fall så finns det lagstöd. Det blir jättejobbigt. Ni ser att hälsa är ju en... Känslig personuppgift, det blir jättejobbigt om sjukhusen inte får liksom behandla de här personuppgifterna. Det vill vi ju att de ska göra, eller socialförsäkringskassan socialförsäkrings, och vad det nu kan vara. Men huvudregeln är förbud. Och vi alla som bjuder in till event, till exempel. Vad ber vi oftast att folk ska fylla i om vi serverar mat? Specialkost. Vad antyder specialkost? kan antyda religiös inställning, inriktning. Det kan antyda hälsa, laktosintellant, gluten, allergier eller vad det nu är. Och det är ju naturligtvis jättebra att vi samlar in, men de uppgifterna får vi inte spara sen när eventet är slut. Vi kan ju spara några dagar för att hoppas att ingen har dött liksom, av det man har serverat, men sen ska det bort om man inte har ett tydligt samtycke till det hela. Ni är med på tanken? Och det är ju inget konstigt. Men man kan tänka här till exempel Friskis &ampbsp, som jag är aktiv i. När vi jobbar med det här nu eh, hälsa, träning, det, blir ju liksom, det är ju hälsa, även om, om det är mycket annat också. Så Här måste man ha mycket tydligare samtycken från sina medlemmar. Och om då någon säger nej, jag vill inte att ni behandlar med en då kommer de ju inte kunna träna på de här anläggningarna, för de kommer inte kunna komma in. för vi måste, Man måste ju veta liksom vilka som är inne och ute i lokalen. De flesta av oss som är träningsnördar tycker ju att allting ska sparas på min klocka och gärna på massa andra ställen också. Så vi kommer bara ja! samtycker till allt, men det är inte alla som gör det. Och då kommer de egentligen inte kunna träna på någon anläggning alls. Om folk nu kommer att följa de här reglerna. Nu hoppar jag och så får ni sen mejla mig. Ni ser. Ja. Lite trevliga angreppspunkter vad man ska tänka på. Men jag tar den här nu. Eh, och så, så, alla som vill, så mejlar jag presentationen till. För här står, jag har försökt liksom skriva, ja, inte så mycket på varje sida, eh, som ni märkte, men jag har försökt att ta med det absolut viktigaste. Det finns jättemycket jätte mer att tänka på. Men det som jag vill att ni tänker på när ni går härifrån, det är hur ska vi liksom nu hantera det här? För en del kan det kännas som en jätteelefant. Men då får vi ta en sak i taget. Inventera, vad har vi för personuppgifter? Är det verkligen nödvändigt att vi håller på att behandla de här personuppgifterna? För ju färre vi behandlar, desto enklare kommer det här bli, bli. Vad kan vi bygga in i systemen? Hur ska vi formulera våra avtal, våra samtycken? Väldigt mycket kan vi liksom återanvända. Vad måste vi ha för rutiner? Vi måste ha en policy på hemsidan som talar om vad vi behandlar för personuppgifter. Vi måste anmäla en personuppgiftsincident om det har, vi har råkat skicka till fel person. eller något sånt något där. måste vi anmäla till Datainspektionen som en huvudregel, och till den registrerade. Och vad, vi måste ju ha mallar för det här redan från början, för då blir det mycket enklare. För ni kommer ihåg, dokumentera är viktigare än att göra rätt. Så ha rutiner, policys, avtal, då kommer vi väldigt långt. Har vi någon sista fråga på två minuter? Hej! Hej. Jag, har, jag tänker så här att snåriga juridiska problem försöker man ju hitta lösningar på. Jag tänker Creative Commons var ett jättebra sätt att liksom hantera upphovsrätten. Ja. Finns det några liknande initiativ när det gäller det här? Egentligen inte, men det kommer ju säkerligen komma olika certifieringar för it-säkerhet och it-hantering av system. Jag skulle gissa att den här ISO 2000, nej 27001 eller något sånt där, att den kommer att byggas ut. Och Det hade man ju önskat att, att allting hade varit färdigt, eh, men det kommer inte att vara. Men sånt kommer att komma. Men annars så känner jag en advokat som ni kan höra av er till om ni behöver liksom den här juridiska eh, hanteringen, avtal och policys och rutiner och allt vad det kan vara. Svenska eller engelska, ingenting annat. Det vågar vi oss inte på. Bra, ingen fler fråga? Härligt. Slutar i tid? Då tycker, jag vi, då tycker jag vi tackar Lotta jättemycket.